skithalt här i skateparken. Vi halkade så åkte vi ner där, så kom vi aldrig upp till så. Han försökte först och halkade jag, och sen halkade Andreas, så jag hållde i Andreas. Ja, sen försökte jag, sen gled Andreas ner samtidigt när jag gled. Så vi fastnade 20 minuter. Ja. Och Tiger, han spydde 3 gånger på 3 olika ställen. Först där, sen där, sen där. Så sen äntligen. Ja, det där är slut. Han släppte och därför jag sa totalt ja. Den är skithalt. Men ett tag så går vi fast. Och vi får lite och nu är det skithalt ute. Men vi åker lite rutschkana med. Alltså det här. Men vi har i alla fall kommit upp på den stora poolen.